Jaha, hörni, välkomna hit denna underliga dag. Ja, som jag sa där inne, det känns... Hur känns det, brukar folk få? Det känns otroligt skojigt, förpliktigande, ansvarsfullt. Ja, ni kan tänka er ungefär hur det känns. Och precis så känns det just nu. Det är en kortsiktig och en långsiktig resa som tar sin början. Jag har ett sikt inställt på ett år, ett sikt inställt på ytterligare 8 år. Så 9 års perspektiv ungefär har jag just nu i min tanke. Jag försökte säga 2 saker där inne i mitt tal. Det ena var att säga att värderingar har betydelse. De är alltså inte, det är inte politikens söndagspredikningar som man tar fram på några speciellt högtidliga tillfällen och sen glömmer det emellan. Utan värderingar måste genomsyra allt man gör, allt man är. De är på riktigt. Om inte värderingarna lyser igenom och känns och finns, då är de inte relevanta längre. Jag tror att värderingar är syret som behövs. Värderingsburen pragmatism var mitt kanske lite yxiga sätt att säga att det finns en koppling mellan grundläggande värderingar och en förmåga att ganska pragmatiskt ta sig an de uppgifter som är framför oss. Där tror jag vi måste finnas i politiken. Och jag pekar på några områden som är akuta idag, men där värderingar och pragmatisk förmåga krävs samtidigt. Inte det ena eller det andra. Det andra jag ville säga är att jag tror mer på hoppen på fruktan. Jag har all respekt för att oppositionspartier tenderar att måla allt i svart. På samma sätt som regeringspartier tenderar att måla allt i rosenrött eller rosaskimrande. Jag tror att det är en dålig arbetsfördelning. Även som opposition måste man ha konstruktiv idé om hur man löser problem. Hoppfullhet är ett mycket bättre angreppssätt, också i svåra problem, än att bara säga att allt är eländigt och det är någon annans fel att det är eländigt. De perspektiven vill jag ta med mig snäppet tydligare in i svensk politik. Det var ungefär de saker som jag egentligen ville säga där inne. Resten har ni säkert hört också, så jag har inte så mycket mer att säga inledningsvis. Finns det några frågor eller synpunkter? Förlåt. Du ska vara mer värderingsmässigt tydlig, men samtidigt ska du vara mer pragmatisk. Hur får man ihop det? Nej, alltså jag försökte bara säga att värderingar om vad som är rätt och fel, de grundlägger all politik. Men det är klart att verklighetens praktiska bekymmer ser olika ut från olika tidpunkter. De var en sak på 70-talet, en annan på 80-talet, en annan på 90-talet, och nu ser vi delvis nya saker. Och då måste man känna igen sig att det här är människor som har ideal som de står för och som de tror på, men det är inte ideal som man står och gnuggar sig mot, utan det är sånt som vägleder oss in i praktisk politik. Jag tycker mest att det är ett sätt att förhålla sig till politiken. Jag tycker, när politiken går så fort som den gör idag, så tenderar vi ibland glömma bort att det ytterst handlar om vad är bra och vad är dåligt i ett samhälle. Det pragmatiska tycker jag ligger i att, precis som man är en regering, en del av regeringsmakten ska man ta med sig också in i opposition. Som regering tvingas man varje dag hantera svåra praktiska problem. Eller för den delen som kommunalråd. Jag tar den analogin. När jag var kommunalråd i Stängnäs så fick jag åtminstone en gång varje vecka ställa mig frågan. Vänta nu, när vi bygger den här skolan, river upp den här gatan, sluter det här samarbetsavtalet med en grannkommun, finns det en idé om vart vi är på väg på längre sikt som våra invånare kan känna igen sig? Och gör det, då har man någonting. Och gör det inte det, så har man ett problem. Och det tycker jag ska genomsyra vår politik idag också. Mm. Du sa i talet, för det tredje, alliansens gemensamma framtidsfrågor kan bara lösas i förtroendefulla samtal i alliansen. Har det inte varit så? Det finns en... Jag tycker vi har haft lite för många händelser där alliansen pratar om varandra och inte med varandra. Jag har åtminstone ibland fått det intrycket. Jag tänker inte medverka till att de intrycken blir fler. Utan alliansen är i grund och botten ett förtroendefullt samarbete som måste vårdas på samma sätt som alla andra förtroendefulla samarbeten. Och eftersom inte alliansen kan göra någonting gemensamt med mindre än att alla har blivit överens om vi ska göra, så är det där väldigt viktigt. Det där kittet tycker jag man ska värna. Jag frågar om regeringsfrågan. Du sa då, jag är här rakt framför dig. Förlåt. Ja. Som en fyrbåk i mörkret. Det var ingen dålig självrecension. Nej, du såg lite förvirrad ut, så jag var tvungen att skoja. Nu är det ju du som är huvudperson, så jag tänkte fråga det här svaret du gav då. Ja, du sa ju att du var
inte spågumma och framtidsforskare eller så, men du verkade ändå säga att det ska inte bli en till mandatperiod som denna. Nej. Så vad ska det bli för mandatperiod då? Det vet vi inte än, men vi kan säga vi vet att så här ska vi inte ha det. Vi kan inte i längden ha regeringar som inte, alltså regeringar som är svaga, regeringar som inte har har i grund och botten stöd för sin existens och regeringar som inte får någonting gjort. Sen har jag all respekt för att det är väljarna som väljer, och vi kommer antagligen ha mycket mycket svårare parlamentariska underlag de kommande decennierna än vad Sverige har haft under 1900-talet. Allting talar för det. Men ha liksom respekt för att väljarnas val måste föregå själva regeringsbildningen och hur det ska se ut. Ibland så vill vi liksom ha svaret innan man ens har kunnat få chans att ge svaret. Och det, ibland vi både ni och vi vet det här i förväg, för det underlättar vår planering. Men det är alltså respektlöst mot väljarna, tycker jag. Utan vad de gör har betydelse för vilka partier som kan och bör bilda regering. Man skulle kunna tolka det där inte en sån mandatperiod till som att du tycker att det ska vara en regering med majoritetsstöd i riksdagen. Ja, det kan man väl inte utesluta, men det kan man ju verkligen inte heller garantera på något sätt. Utan vad jag menar var att den här regeringen borde inte ha tillåtits tillträda. Den här regeringen var en dålig regering, och det tycker jag är alldeles uppenbart. Vi förlorade val, vi gjorde en annan förlorare till vinnare. Redan december 14 så markerades det mycket tydligt. Det var det sämsta av alla tänkbara alternativ. Det säger ingenting om andra alternativ, men inte en till sån här mandatperiod där regeringen inte lyckas regera och oppositionen inte fullt ut lyckas opponera. Moderaterna har ju förlorat massor med väljare till Centerpartiet enligt opinionsmätningarna efter Anna Kinberg Batras besked den 19 januari. Jag uppfattade ingenting i ditt tal som tydde på att du ville få tillbaka dem. Och om jag inte uppfattar det, kan du berätta vad det är ni ska göra för att få dem tillbaka, om du vill ha dem tillbaka? Jag vill ha alla väljare vi kan få, men jag tror inte man kan inte beställa väljare på det här sättet. Väljarströmmar är ett resultat av vad man lyckas med eller vad man inte lyckas med. Ja, men vad är det du vill göra annorlunda för att få dem tillbaka? Nej, men det är klart att om det är så att det har skapats osäkerhet om Moderaternas värderingsmässiga grundtillhörighet, då vill jag skingra den osäkerheten. Det tror jag att jag var ganska... Lugnt. Det tror jag var ganska tydlig på i talet, att Moderaternas grundläggande värderingar måste alltid genomsyra allt vi gör, och vi hör hemma tillsammans med alliansen, inte någon annanstans. Finns det någon osäkerhet där så vill jag skingra den osäkerheten. Om det sen landar i att välja automatiskt strömmar tillbaka, det är en helt annan sak. Är det viktigare att få tillbaka de som har flytt till Centern än till Sverigedemokraterna? Jag tror det är inte så det fungerar, tror jag. Utan jag tror att människor måste känna igen sig i och uppskatta det vi står för i grund och botten. Sen måste vi bevisa att vi också har lösningar på de praktiska problem som vi beskriver att Sverige har. Och det finns inga genvägar, och jag tror inte det är så att det ena utesluter inte det andra. Jag tycker att det är viktigt att både markera vad hjärtat klappar för, var det hör hemma någonstans, och att vi fattar på fullt allvar alla de stora bekymmer som finns ute i Sverige och som människor idag är väldigt frustrerade över. Resultatet, det får vi se efteråt. Du säger här om den ansvarsfulla migrationspolitiken, så säger du att du skulle vilja se en gemensam uppgörelse ungefär mellan alliansen och Socialdemokraterna. Hur tänker du dig att en sån skulle se ut? Alltså vill du ha en ny överenskommelse? Alltså exakt hur den ska se ut måste man ju så fall diskutera, men det hade varit den historiskt förankrade synen på att vi tar ansvar för Sverige som en del i världen och tar ansvar för våra gränser. Det är en ganska lågt hängande frukt mellan allianspartier och Socialdemokraterna. En del frågor tycker jag ska ha den långsiktigheten. Men det är en inbjudan till nya förhandlingar om migrationspolitiken, helt enkelt. Eller? Ja, det var inte, min avsikt var inte att starta en förhandlingsrunda här och nu. Det var att säga att det här är en sån stor fråga, det är ett stort åtagande. Det måste ha långsikt och det måste bygga på bärande principer. Jag tror att alliansen och Socialdemokraterna skulle ha lätt att komma överens om hur synen på migration till och från Sverige ska se ut. Det tror jag. Okay. Både det som är vårt ansvar för problem i världen och det som är vad Sverige behöver här och nu.
Vad betyder ditt resonemang där kring att det var fel att göra som ni gjorde under den här mandatperioden? Innebär det att du vill ta makten med en alliansregering efter valet 2018, även om ni skulle bli mindre än de rödgröna, och i så fall förmodligen med stöd av Sverigedemokraterna? Det betyder bara att vi lägger fram vår politik gemensamt i alliansen där vi är överens, och så gör vi allt vi kan för att det ska få mycket, så mycket stöd som möjligt. Det är i grund och botten bara det. Decemberöverenskommelsen var motsatsen. Vi lät bli att lägga fram gemensamma förslag för det kunde röstas igenom. Där är en digital skillnad. Där är jag mycket entydig, tycker jag. Vad som sen händer, alltså, alla måste i grund och botten stå upp för sin egen politik. Och om det är sen andra som förenas mot din politik, mot någon som statsminister, mot någons budget, då har man respekt för det. Vi har inga enkla majoriteter längre, det har jag all respekt för. Men sluta taktisera om detta. Lägg fram politik som du står för. Stå för den fullt ut. Och när du inte längre har stöd, så ta konsekvenserna av det. Det är inga, alla, så, Socialdemokraterna gör rimligen samma sak. Lägger fram sin budget. Skulle den vinna så kan de leva med det. Om man tittar på hur den borgerliga regeringen gjorde i alla fall 1991-1994, så fördes i alla fall samtal till exempel med Nydemokrati. Behöver man inte då föra samtal med Sverigedemokraterna i ett sånt läge? Det beror ju helt på hur resultatet ser ut, och vi är tillbaka där. Det beror på hur det ser ut efter nästa val, och vad alliansen väljer att göra gemensamt, det är alliansens beslut, och det är jag väldigt noga med. Det är inte meningsfullt att hålla på och liksom ställa villkor och ultimatum till varandra, utan det alliansen kan och bör åstadkomma tillsammans, det måste vi prata om gemensamt. Det är bara då det får någon praktisk betydelse överhuvudtaget. Ja, Lars Ingvar Ljungman, valberedningens ordförande, han sa ju att tiden för splittring är slut. Han tyckte det var viktigt att säga det. Varför tror du han tyckte att det var så viktigt, och hur ska du göra då för att inte råka ut för splittring? Det är klart, i den roll som han har haft och som har föregått det här, så är det klart att han upplever att vi har haft bekymmer, annars skulle vi inte ha hamnat där vi är nu. Samtidigt tror jag i grund och botten att vi Moderaterna är ett parti som alla andra partier. Det är ett ganska stort parti. Folk tycker lite olika om olika saker. Det måste man också kunna hantera. Vi är en bred kyrka som tillåter högt i tak och har olika uppfattningar, men vi samlar ihop oss och genomför valår tillsammans kraftfullt. Sen tror jag, det tror jag sa även när valberedningen presenterade mig, att som ett allmänt tips till partier, det gäller också från det vanliga livet, att prata med varandra är mycket bättre än att prata om varandra. Och det är ett allmänt hyfs som jag tror gäller i partier också. Men känner du att stödet för dig inte är så starkt som det verkar här på stämman? Nej, tvärtom. Jag känner att det är mycket starkt. Det var också en förutsättning för mig att tacka ja till valberedning. Att de kände att det var starkt och att jag känner att det är starkt. Ja, helt och hållet. Ja, jag tänkte haka på Mats fråga där, regeringsfrågan som du tycker är jättekul när vi frågar om. Men ni är med viss träning annars. Ja. Jan Björklund har ju formulerat, eller har ju sagt också, att nu måste Ulf Kristersson sätta ner foten och bestämma sig hur ni ska förhålla er till Sverigedemokraterna i en eventuell regering som blir mindre än de rödgröna. Hur formulerar du ett sådant svar? Men alltså, jag har ju försökt säga några gånger att det är inte så här digitalt. Och jag förstår att ni kommer ju inte liksom riktigt nöja med de svaren som finns, eftersom jag menar att det är först efter valdagen som vi vet vilka förutsättningarna är för nästa regeringsbildning. De kan vara enkla, de kan vara enormt svåra, det vet vi inte än. Men att nu liksom förbegå den här lilla passusen där väljarna ska rösta, det tänker jag inte göra. Alliansen måste enas om alliansen ska ge ett gemensamt besked. I de samtalen som vi ska föra som allians vill jag ta med mig några relativt tydliga ståndpunkter från Moderaterna in i samtalen, medveten om att det inte alltid måste bli just som jag vill. Och det ena är att vi står för vår politik. Vi håller inte på att trixar och taktiserar och låter bli att skapa politik för att någon annan ska rösta på det. Vill socialdemokrater eller sverigedemokrater eller vänsterpartister rösta på vår politik, så har vi inga problem med det. Vi vill anpassa oss inte efter det. Det tycker jag. Men, och det andra är förstås att vi är kristallklara med vad är de grundläggande värderingarna bakom vår politik. Och då är jag så här, för mig är det självklart, det är alliansen som är mina värderingsfränder. Moderaterna kommer inte ha några samtal, förhandlingar, någonting med sverigedemokrater. Det är alliansen som är vår familj. Så att jag tycker inte att den är så komplicerad.
Men till slut blir det ju digitalt ändå. Vill ni sätta er i en regering som är mindre än de rödgröna? Det är ju det som Jan Björklund vill ha svar på. Han vill ju inte det. Som det ser ut just nu skulle jag säga. Alliansen är Sveriges i särklass enskilt största och tydligaste regeringskapabla alternativ för närvarande. Ingen har egen majoritet. Ingen verkar få det heller. Vi har alla möjligheter att skapa den regering som skulle kunna genomföra bra politik. Om Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna gemensamt vill rösta bort oss eller rösta bort vår politik, då har de bollen. Detta är precis lika mycket Socialdemokraternas bekymmer i så fall som det skulle vara Alliansens bekymmer. Vi står för det vi säger. Finns det inte parlamentariska förutsättningar för en sån regering, då ska vi inte finnas. Om det finns parlamentariska förutsättningar, därför att vi helt enkelt är bättre och större än alla andra, då ska vi naturligtvis respektera våra väljares önskan att vi driver vår politik in i kaklet. Men jag tror inte det kommer bli enkelt, absolut inte. Men vi kommer inte veta hur svårt det blir förrän efter valdagen. Och ju fler som röstar på Alliansens partier, desto lättare kommer det bli. Tack. Jag tänkte höra, du nämnde migrationspolitiken som ett möjligt samarbetsområde. Och sen antyder du att det finns säkert fler, tyckte jag det lät som, med Socialdemokraterna då. Och vad tänkte du på då? En fråga. Ja, förutom de som redan, det finns ju några stycken idag redan också, men de två jag har tänkt på mycket den senaste tiden har varit dels migrationspolitiken, för jag tycker det är så uppenbart att det handlar om Sveriges plats i världen och ansvaret för Sverige i en värld som är väldigt komplicerad. Och dessutom har vi haft en sån kapitalt gemensamt misslyckande tidigare i den frågan. Där tycker jag vi har alla skäl i världen att ödmjukt enas om en långsiktig linje som i stort sett alla civiliserade människor i Sverige skulle tycka var rimlig. En annan sån fråga, mer tekniskt, det är ju bostadspolitiken i Sverige. Otroligt långa ledtider, går in i människors privata förhållanden på ett djupgående sätt. Det skulle vara mycket nyttigt med stabila spelregler på den svenska bostadsmarknaden. Men det betyder också, jag tycker inte att man ska eftersträva permanenta överenskommelser i alla möjliga olika politiska frågor. Dels för att det finns värderingsskillnader också, för att all politiken behöver ett dynamiskt växelspel där man faktiskt på allvar konkurrerar om bästa lösningar. Och sen tänkte jag, du sa några gånger det behövs vuxna i rummet, en sån här formulering som används i USA där hela tiden. Det behövs vuxna på olika ställen. Eller lät som du, vilka är det som inte är vuxna då? Jag tycker att svensk politik är tjafsig just nu. Men vilka är det som tjafsar? Ja, jag tänker inte peka fingrarna. De är många tycker jag. Jag tycker det är tjafsigt. Jag tycker att det är dåligt humör. Jag tycker att det är svårt att diskutera ens ganska enkla saker. Och jag ska säga, den här mandatperioden har varit dålig på det sättet. Den har varit dålig för också själva samtalsklimatet. Allt låter inte ungefär som i sociala medier, men även i riksdagen kan jag höra att det är ett dåligt samtalsklimat rakt över. Och jag pekar inte fingret något speciellt, men jag tycker att svensk politik ska vara vuxnare än vad vi har bevisat oss vara de här åren. Då kör vi Viktor och sen Eva. Ja, den frågan stals just. Jag tänkte fråga vilka som var barnen i rummet. Men det, om man är lite krass så tolkar jag och tror jag många andra det ändå som att det är en ganska stark kritik mot hur Moderaterna har skött oppositionsrollen. För efter förra valet så pratade man ganska vitt och brett om att nu skulle Moderaterna, minsann, eller högern skulle vinna den där kampen på nätet som man hade förlorat mot vänstern i upptakten till det förra valet. Sverige har gått sönder narrativet och så. Och det här kulminerade väl någonstans med kick them in the balls eller vad det hette. Är det här en signal för en större omläggning av er kommunikativa strategi eller vad man ska säga? För jag tror många tolkar det ändå så. Utan att nämna några namn. Frågan om kommunikativ strategi är långt över min kompetensnivå. Så det tänker jag inte ens försöka mig in på. Däremot tycker du pekar på en sak. En sak är specifik och en sak i allmänhet. Det specifika är att samtalstonen på nätet tycker jag är helt enkelt bedrövlig. Det finns säkert moderater som har medverkat till detta också. Då är vi lika skyldiga som alla andra. Men det är dåligt för svensk politik. Och det är en dålig inspiration för amerikansk politik. Jag såg den själv veckorna före valet i USA. Dåligt, bara dåligt. Det andra som är lite bredare, det är naturligtvis, som jag antydde här i början, att den här arbetsfördelningen som lätt finns, att en sittande regering berömmer allt som är bra i Sverige för den sittande regeringens fantastiska framsteg. Sittande opposition ser bara elände och svarta och dystopisk framtid. Båda de där är liksom så grava förenklingar att inga normala människor tror på detta.
Och har vi bidragit till detta på ett dåligt sätt, tycker vi ska sluta med det. Det finns nog med riktiga problem som man kan beskriva på ett riktigt och seriöst sätt. Inklusive göra sig omaket att berätta vad man borde göra istället. För att det ska räcka för ett seriöst oppositionsparti. Och därför menar jag liksom att lite konstruktiv anda, lite hoppfullhet i att våra svåra problem går att lösa. Att vi har förstått vad de innebär. Det är nödvändigt om man ska vinna människors förtroende för att lösa problem. Inget är lättare än att bara peka på problemen och säga att det här är värdelöst. Det har människor ingen nytta av. Men då gäller det också att alla vi som uppfattar oss som konstiga, att vi inte duckar för problemen. Skönmåla inte problem som finns på riktigt. Så att människor får den korrekta uppfattningen att det är bara någon annan som förstår hur illa det är. Vi har haft sådana tendenser också i svensk politik, tycker jag. Ansåg att Sverigedemokraterna är ett rasistiskt parti. Vad anser du om det? Jag har ju fått den här frågan några gånger nu. Jag har efter moget övervägande landat i att statsvetarna får liksom ange den exakta positionen. För mig räcker det att de gång på gång uttalar sig nedsättande nedsättande om invandrare i Sverige och om invandringens betydelse. Det tycker jag räcker för att det ska vara värderingar som ligger långt ifrån mina. Men du är ju statsministerkandidat. Ska du lämna annat till statsvetarna också, så att säga, i viktiga politiska frågor? Det väsentliga, alltså terminologin tycker jag är, alltså ärligt talat, den är för mig inte det. Jag tror inte att Sverigedemokraternas väljare är rasister. Det är tvärtom, jag övar att det inte är det. Många av de väljare som de har fått har röstat på Sverigedemokraterna för att vi hade en väldigt dåligt fungerande migrationspolitik och alla andra partier låtsades som att den var bra. Men partiet, hur skulle du värdera partiet? Om du kan värdera väljarna, ja, kan du inte värdera partiet? Partiet är ju så här, nej, jag tänker inte sätta etiketter på det. Jag tycker att de är destruktiva ofta i sitt förhållningssätt. Jag tycker att de uttrycker sig om invandrare och många andra saker också på ett sätt som jag verkligen inte gillar, och det räcker gott för mig. Yes. Ska vi bryta det här enskilda? GT först och sen Expressen, Aftonbladet. Vi står här uppe, precis.